Det är skönt och ostämning också, det ser jag då. Greit, det är Brynsenge, Brynfjell och Open 2009 i februari. Det är Björnar Krog. Det här uppe är Björnar Krog. Här uppe har vi Kjell Bjord. Här uppe har vi Björnar Krog och Björn Harald Poet. Och vi är klar, klar till Brynfjellet. First attempt 360 på Brynfjellet 2009. Vad ska du göra? 180. 180. Hva tror du jeg gjør siste oppe? Vanskelig å si. Kan godt hende han går for en backside 360. Hilser på Bjørka! Nei, bare jeg må.